Linda här och välkomna tillbaka till min Star Stable Online Let's Play. I förra videon så gjorde vi ut en liten annons, eller kallar annons, jag vet inte. Men lite lappar om det kanske är någon som känner vår valiant här. För det här är ju inte Butterfly, tror jag hästen lite. Så kom vi fram till. Och nu ska vi se om det är någon som har hört av sig, helt enkelt. Howdy Daphne. Jag har inte kunnat sova i natt. Jag har bara legat och tänkt på Butterfly och baronessan. Jag är ledsen Daphne, men ingen har ringt om Allianten. Skulle du kunna rida till Sivergläbyn och fråga om någon sett eller hört något? Tack. Hade jag alltid ljud igång? För jag hörde inte questet nämligen. Jag har stängt av musikvolymen, men det är ju... Ja, ja. I alla fall så satte vi upp en massa affischer runt i Sivergläbyn om det kanske är någon som känner igen Valiant eller vet vem han är och hör hemma. Men det verkar ju inte som att någon har gjort det. Jag har hört av sig. Men Valiant är ju inte hästens riktiga namn, utan det är ett namn vi kom på, för att det är inte Butterfly. Så jag är tvungen att komma på ett eget namn. Jaha. Alla säger att vi pratar med Steve, så jag tänker att vi sticker vid dit på en gång. Jag känner igen den där hästen. Hej kompis, den där hästen känner jag igen. Ingen aning om vad häststackaren heter. Tror aldrig att han hade något namn, men jag känner till ägaren. Jag kommer inte ihåg vad ägaren till hästen heter. Det var länge sedan jag såg honom senast. Ingen trevlig man inte. Om du kan hålla dig borta från honom så ska du ju nog göra det, kompis. Hur han ser ut? Låt mig tänka en stund. Senast jag träffade honom var han kraftig byggd och hade en brun mustasch. Men det var ju flera år sedan. Ja, kompis, du borde inte leta efter den där mannen. Han är riktigt elak och det skulle inte förvåna mig om han både slagit och plågat den där stackars hästkraken. Var är hästen nu? Och Smarly. Det var skönt. Där kan den stackars hästen få chans att återhämta sig. Jag skulle föreslå att ni ser till att hästen får stanna om Smarly eller någon annanstans där han får må bra. Du borde berätta det här för Molly. Den här hästen mår nog för dåligt för att tränas. Okej. Okay. En kraftig man med en brun mustasch. Det är ingen jag känner igen, men som sagt, han sa det var flera år sedan, så det är inte säkert att han ser ut så nu. Jag kan ju bara tänka på han vid oljefälten, Mr. Campbell. För han är också ganska kraftigt byggd, men han har ingen mustasch. Vi får se. Om vi listar ut vem denna man är. Kände Steve igen Valiant? Vad kunde han berätta om honom? Oj, stackaren. Det där lät verkligen inte bra. Stackars Valiant. Att det finns sådana människor. Fy. Inte konstigt att jag varken kunde få Valiant att hoppa eller rida bellracet. Det mesta måste skrämma honom. Undrar om han ens ridit en hoppbana förut. Vi kan i alla fall inte skicka Valiant tillbaka till den där människan. Men jag vet inte om han skulle må bra av att bo här hos mig. Han skulle nog inte trivas med alla besökare som kommer hit hela tiden. Jag ska fråga baronessan om han får flytta till hennes gård istället. Där besöker du ju inte alls lika mycket folk, nej. Bara ännu mer. Apropå baronessan, så måste jag prata med henne idag. Det är dags att berätta för henne om Butterfly. Kan inte du följa med mig, Daphne? Snälla. Jag vet inte om jag klarar av det att göra det själv. Jag kan inte prata. Tack så mycket. Jag har en del varor som ska upp till vingården. Det är lika bra att försöka få med sig dem på en gång. Så slipper jag rida tillbaka dit senare. Jag vet inte om jag kommer klara av att se baronessan i ögonen efter det här. Kan du hjälpa mig att lasta Valiant? Jag är alldeles för nervös att klara det själv. Tack. Vart är varorna? Ja, där. Du plockar upp varor. Så. Wow, du lyckades lasta varorna på Valiant utan några problem. Jag är imponerad. Du
Du har verkligen gjort ett bra jobb med honom. Då är det dags. Dags att rida till vingården. Jag vill verkligen inte det här. Men jag har inget val. Jag måste berätta för bärarna sen. Det går inte att skjuta upp längre. Tack för att du ville följa med. Skulle du kunna ta den sista delen av leveransen på din hästs rygg? Tack. Vi ska lämna av allt hos Carney. Jag rider i förväg så syns vi på vingården. Och att du kunde få rida på honom. Var inte han jätte... inte jätterädd, men han gillade väl inte dig så mycket. Men då kunde du sätta dig på honom och rida han. Okej. Okay. Carney har vi här. Jaha, du har fått med dig Marley hit. Trodde aldrig att den fegisen skulle våga sig hit. Inte efter att han slår bort baronessans häst. Jag och Marley behöver prata ostört en stund. Förresten, visst är Ann vid det här nu? Du vet, han som hjälpte mig med transporten av Butterflyn innan odågen Marley tappade bort honom. Det är hans bil som står där borta. Den lila. Lilla. Lila. Du var ju intresserad av att prata med honom. Passa på nu så får du själv se om han är hederlig man. Får du själv se att han är en hederlig man. Du kan ju kolla om det sitter i bilen. Annars får du vänta tills det kommer tillbaka. Lila. Lilla. Lila. Det var en väldigt liten bil. Vänta, det här var konstigt. Det verkar som att ingen är vid bilen och du bestämmer dig för att titta in genom rutan. Men vad är det där? Det ser ut som en färgburk. Och i baksätet ligger något som liknar papper på en häst. En häst som är misstänkt lik Butterfly. Du funderar på om du ska försöka öppna bildörren. Och ska precis greppa handtaget när du hör fotsteg bakom dig. Han kommer jag ihåg. Det är han! Men... är det ett nytt uppdrag då? För det här minns inte jag. Och vem är den här unga fröken som snokar vid min bil? Jaha, du snokar inte säger du. Nej, nej, vi säger väl det. Jo, det stämmer. Jag och min kollega Carl tog med oss en häst härifrån ner till Marleys sommarsgård. Ah, Carl. Stor med brun mustasch. Ja, det är han. Nej, men vad säger du? Misstänker ni att hästen blev utbytt? Vem skulle jag nog sådant? Du tror inte att den här... det är han Marley då som bara blandat ihop hästen med någon annan. Enligt hans bror är Marley väldigt virrig och kan knappt hålla koll på sin egen näsa. Haha, överdriven beskrivning, jag vet. Men det är så Carney beskrivit honom. Jag är ledsen att jag inte kan hjälpa dig. Jag hoppas att ni hittar hästen snart. Nu måste vi fortsätta arbetet. Vi har mycket att göra innan vår båt kommer och hämtar oss ikväll. Jag och Carl reser en del. Vi brukar slå läger ner vid vattnet. Väldigt trevligt och praktiskt. Lätt att ta sig överallt då. Mycket smidigare att resa över vatten än på land, enligt mig. Men du, lycka till. Jag vet att det inte hjälper, men ta några clementiner. Carl köpte dem fast jag uttryckligen bad om apelsiner. Den idiot... jag menar, sånt är rätt att glömma. Haha. Okej. Okay. Varsågod och lycka till med hästen. Är du fortfarande kvar? Jag är ledsen att din häst är borta, men jag vet inget om den, har jag ju sagt. Istället för att hänga här borde du kolla hur det går för din vän Marley. Det ser ut som att han får en rejäl utskällning där borta. Jag och Carl har jobb att sköta. Fick tre apelsiner i alla fall. Usch, Carl är jättearg på mig. Valiant har börjat bete sig konstigt. Jag fattar inte vad det är för fel. Han kanske inte gillar den lila bilen. Det jag vill nog göra dock är att ta en bild på Mr. Anvir innan han försvinner, om han nu försvinner. För att det här blir en jättebra thumbnail. Carl behöver inte ta med.
Men mig vill jag gärna ha med. Eller? Kanske inte behövs. Ta en på mig också ifall att... Så. Nu har vi thumbnails. Och Valiant ser säkert mannen där borta. Som gör han orolig. Mm. Vad är det med Valiant? Han var ju så lugn förut. Nu har han blivit lika nervös som tidigare. Ända sedan jag hälsade på den där Carl. Eller vad han nu hette. Han som hjälpte Mr. Anne med att leverera Valiant. Vad säger du? Tror du att Carl är Valiants gamla ägare? Jo, beskrivningen som Steve gav stämmer faktiskt in. Easy, Valiant. Easy. Shh. Såg du svart färg i bilen? Och papper på en häst som liknade Butterfly? Oj, det här var inte bra. Men vi har ju inga bevis. Easy, Valiant. Åh nej, han sliter sig loss. Valiant, kom tillbaka. Åh nej, han springer iväg. Vad vill han? Tror du att han har... Att han vill visa oss något. Följ efter Valiant, Daphne. Så försök uppehålla Mr. Envir och Carl under tiden. Skynda dig. Följ efter Valiant. Och var försiktig så att du inte tappar bort honom. Var ska vi? Till vattnet. Där de har camping. Där de har slått sig ner. Här heter vi säkert Butterfly. Det är du. Valiant stannar plötsligt. Han verkar vilja visa dig en speciell plats. Valiant har fört dig till ett läger. Kanske Mr. Envir och Carls. Du minns att Envir berättade för dig att det har slagit läger nära vattnet. Om du tar dig en titt runt omkring där hittar du säkert någon som kan hjälpa dig att koppla Mr. Envir och Carl till stölden av Butterfly. Genom att hitta hästen kanske? Eftersom Marianne tog med dig hit så måste det finnas något viktigt här. Ja, men hästen. Hallå, ser du inte hästen? Hästen framför dig känns bekant. Färgen stämmer. De svarta fläckarna på kroppen stämmer. Kan det här hästen vara Butterfly? Du känner på hästens högra bakben. Och precis som du misstänkte är det här den riktiga Butterfly. Yes! Butterfly får fram... Får fram till Valiant. Gå fram skulle jag säkert stå. Och även fast hästarna aldrig träffas så verkar det redan vara bästa vänner. Butterfly följer efter Valiant. Som leder honom tillbaka till Malins gård. Du behöver inte oroa dig för hästarna mer. Du har hittat tillräckligt med bevis för att koppla Mr. Envir och Carl till stölden av Butterfly. Rid och varna Mali och Carl uppe på vingården. Innan Mr. Envir och Carl hinner åka iväg. Oh my god, spring! De har säkert redan stuckit då, antagligen. Känns det som. Nej, bilen är kvar. Vad hände? Och vad är Valiant? Va? Du hittade Butterfly. Du måste berätta det för Carney. Jag tror inte att han skulle lyssna på mig. Va? Menar du att Mr. Envir och Carl bytte ut Butterfly? Tjuvar! Och så ville det att min bror skulle få skulden. Vänta bara tills jag får ta på dem. Och vad är de nu? Det var precis på väg härifrån. Där borta! Där är vi bilen! Skynda dig! Vi måste stoppa dem!
Rid efter bilen. Oj, du åker ner här. Oh shit. Vad är det jag ska göra? Ska jag bara rida efter den eller? Det kommer undan. Butch. Bra Valiant. Duktig häst. Vad hela friden håller du på med, unge? Har du sett vad du gjort med min bil? Du ska minst få sota för det här. Vad ska du göra? Jag ser varken några poliser eller någon annan här omkring. Det är bara vi. Och dina två dumma hästar. Men vad kan det göra för att hjälpa dig? Hästen vi bytt ut mot Butterfly är totalt värdelös. En sämre häst finns inte. Den idioten är för feg och för svag för att klara av något. Och din häst är nog inte bättre. Jag har inte tid för små idioter som dig. Karl, ta hand om flickan och hennes korkade hästar. Jag vill helst slippa få polisen efter mig. Bara för att en dum flicka snokar i sådant som inte angår henne. Oj. Ah! Ta bort den läskiga hästen ifrån mig. Hjälp. Visst är han vill. Vad är du? Förlåt, förlåt. Snälla, ta bort den där läskiga hästen ifrån mig. Jag hatar hästar. De är lömska och oberäkneliga. Om du inte tar bort honom kommer han döda mig. Snälla, förlåt, förlåt. Han kommer rätta upp mig om du inte tar bort honom, det monstret. Du lyckas lugna ner Valiant. Han verkar inte glad att återse sin gamla ägare igen. Valiant stirrar vilt på sin förägare. Rädslan han kände tidigare är som bortblåst. Allt han tänker på är att skydda dig. Du kan inte se vart Mr. Elmer tog vägen, men Carl har ingen chans att fly. Valiant bevakar honom som en vakthund. Plötsligt hör du både Marley och Carney ropa bakom dig. Daphne! Vi åkte efter dig så fort vi kunde. Hur är det? Är du skadad, Daphne? Polisen borde vara här vilken sekund som helst. Det hann väl inte skada dig? Phew, vilken tur. Jag vet ju att om någon kan klara av två skurkar på egen hand så är det du. Och Valiant, vad modig han var. Du har verkligen inspirerat honom, Daphne. Du och Valiant är verkligen dagens hjältar. Jag och Carney kan ta över här. Skulle du kunna rida till baronessan och berätta att allt har gått bra? Hon kommer bli väldigt glad när hon får höra om hur du både räddar Butterfly och satt stopp för skurkarna. Tack så mycket för all hjälp, Daphne. Du har verkligen räddat mig. Nice! Mr. Anvil kommer ju tyvärr undan. Men vi kommer att se han igen. Oj, där kom bilen igen. Då ska vi se. Daphne, är allt bra med dig? Carney och Marley bara försvann härifrån i full fart för ett tag sedan. Det enda jag förstod var att du gett dig av i förväg efter de där skurkarna. Så du fick ta på skurkarna, Daphne. Otroligt. När jag förstod vad som hade hänt kontaktade jag genast polisen. Medan Carney och Marley skyndade sig efter dig. Usch, jag kunde tro att jag skulle ha skurkar här på mina ägor. Jag pratade precis med Marley på telefon. Han berättade att polisen har arresterat Carl. Men den där ormen Mr. Anvil är spårlöst försvunnen. Mr. Anvil och Carl tänkte ställa upp med Butterfly i tävlingar. Inte för att jag förstår hur.
om det inte har en ryttare som jobbar tillsammans med dem. Men någon dem. Mali berättar om Valiant och vi har beslutat att han ska få bo här på mitt gods. Jag tror att han kommer trivas här tillsammans med Butterfly. Allt tack ska du ha, Daphne, för att du räddade Butterfly och allt du har gjort för Valiant. Som tack för din hjälp vill jag ge dig den här klänningen. Jag hoppas att du kommer tycka om den. Stort tack ska du ha. Kolla där. Och vi fick en klänning. Inte min stil. Men som sagt. Där var en timer. Jag minns inte det uppdraget. Så jag vet inte om det här är nytt. Men ifall det är nytt så borde jag ändå ha gjort det på mitt huvudkonto. För att alla nya uppdrag får ju vi också göra. Även fast vi är längre fram i storyn. Jag vet inte. Det såg inte så bekant ut tyvärr. Men ja. Fick jag en liten återupplevelse. Antar jag. Ja. Så nästa video så tänker jag. Ja, nu öppnar vi ett annat quest. Men eftersom vi ska försöka öppna gård så blir det här uppdraget nästa vecka. Och det är Mr. Campbell, han på oljefältet, han är elaka snubben. Och det är fortsättningen på att öppna gård och det är det jag kommer göra. Så ja, glöm inte att tumma upp videon om ni tyckte om den. Glöm heller inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Och som alltid så får ni ha det så bra. Bye bye!